Ja. Jag tänkte så här att jag ska spela en gammal bondapolska som jag inte vet särskilt mycket om egentligen. Jag har lärt mig den av Johnny Soling. Och det måste vara, ja, typ snart 30 år sedan. Och jag lärde mig inte särskilt bra på den tiden heller, men den dök upp många år senare och jag tog ut den på gitarr, klassisk gitarr. Den blev jättevacker. Han kallade den för solingpolska. Men han sa att det var en annan solingsläkt. Något mer vet jag inte. Den går i G-dur och den är väldigt lätt att förstå, om man säger. Det är G-dur, det är D-dur, det är något C och något A-moll. Och något mer är det inte. Men den innehåller väldigt mycket sådana här som jag kallar för kringlor. Alltså, melodin är kanske GB, men man kringlar sig fram till nästa ton. Vi gör ett försök. Och sen tar jag den sakta. Och så tar jag den ännu saktare. Och sen gör vi ett försök igen. Stråkföringen, så om vi tar det så försöker jag få uppstråk på tvåan. Reprisen. Här kan man göra på två sätt.
känns mest naturligt. Men... alltså vänta ända till C där. Och ta det tillsammans med E, C och E. Alltihop på ett nedspråk. Och så kommer man på andra taktslaget på ett uppstråk där. Antingen eller. Samma här. Alltihop på ett nedspråk. Och upp på B och G där. Eller. Jag tycker det blir lite för klumpigt att göra den lättaste stråkföringen där. Så att jag vill göra. Utan att prata och försöker att göra den stråkföring som jag vill göra nu. En gång helt avskalad så mycket bara, eller så mycket det går bara meloditoner. En del sådana här kringlor tillhör ju melodin, men vi provar.
Okej, nu försöker jag spela den i någon slags någorlunda danstempo. Och här är det ju borda polska, så att man ska ju få med tvåan. Va? En, två, tre. Och det är därför jag vill få tvåan på ett uppstock så mycket det går. Tror jag att jag vill ha den. Jag får be dig att bortse från min stråkföring i första genomspelningen. Ta slutet istället. Men som vanligt, gör din egen version. Vi ses när vi råkas.